Hej! Vi tänkte ikväll göra ett nummer med lite extra stil. Åh, det är så vackert väder. Så nu ska ni få följa med på en liten utflykt. Och inte vilken utflykt som helst. En fisketur. Fröken där, med glasögonen, skulle du kunna hjälpa till en stund? Jag ser att du har en väska där. Skulle du kunna ställa dig upp och öppna väskan? Bara håll upp den öppen. Perfekt. Okej. Okay. Stopp, Charlie! Jag har glömt en sak. Ett ögonblick. Tada! Såklart. Okej. Okay. Va? Jag har napp! Jesus! Vad söt den är! Charlie, kan inte jag få prova nu? Okej, okay. Så. Varsågod. Så. Ja, nu ska vi se. Du där, i jeansjacka. Ja, du. Åh, du har en perfekt väska. Får jag fiska lite i den? Okej, okay, då kör vi. Åh! Oh. Åh! Oh. Åh, oh, Jesus! Så, nu får du sällskap. Och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Thank you.